honom. Tycker du han är gullig? Ja. Ska vi titta på bilder på honom? Där är han, titta. Där är han. Har du sett hur snygg han är? Hur gullig. Ja. Är du kär i han? Ja, jag är kär. Åh. Hur gullig. Titta här, ser du att han är rakad på sidan där? Han är kär i en. Hon är kär i hans. Ja, det är hon kanske. De är kär i honom. Nej! Nej! Var är jag? Där är han. Där är han. Ja, nu är hans kompis, tror jag. Där är han. Jag vill dansa med pappa igen. Okej, okay. Samma sång? Ja, sång. Det är tillbaka på fjorden, ja.